Varmt välkomna till det första avsnittet av den här serien, allt om Amazon Fulfillment. Vad är Amazon FBA och varför ska du välja just det? Amazon, den här stora säljjätten i USA, är ett företag som erbjuder ett säljhjälpmedel som kallas för Amazon FBA eller Amazon Fulfillment. Och det erbjuder de för att underlätta för dig som e-handlare eller för dig som vill bli e-handlare. Så det de gör för att underlätta, det är så här: du lägger ut en produkt på någon av Amazons domäner. Amazon Fulfillment tar emot det och de packar. De skickar ut varorna när kunderna beställt den. De tar emot returer och de har hand om lager och så vidare. Ett väldigt stort hjälpmedel. Detta betyder i princip att du aldrig behöver se din egen produkt, för de sköter allt egentligen det praktiska. Men vad är det du behöver göra då? Det du behöver göra, det är att du vill hitta en produkt som säljer. Sen vill du köpa bulk från en leverantör, gärna från Kina för det är billigare. Sen vill du skicka det till Amazon eller se till att din leverantör skickar det till Amazon. Och sen vill du... Sen är ditt ansvar att se till att produkten säljer och det gör du då via marknadsföring och så vidare. Så hur kan du utnyttja hela det här Amazon FBA då? Jo, det du behöver, det är en dator och tillgång till internet. Sedan behöver du ett företag. Det är lite olika med företagen beroende på vart du är bosatt och vart du vill starta företaget. Men det är i alla fall samma för alla vart du än bor. Du behöver ett företag. Sen behöver du i princip en mjukvara för att kunna hitta då produkter på Amazon som redan säljer. För det är egentligen den här lättaste vägen att gå. Du kan även använda Amazon FBA om du har ett företag som redan säljer produkter. Men just det här som vi går igenom på den här kanalen kommer handla om att du hittar produkter som redan säljer, så att du kan börja från scratch utan att ha en idé. Sen kommer du också behöva tid. Du kommer liksom behöva prioritera att lägga mycket tid på det här. Speciellt i början, då har du en uppstartsträcka som du behöver lägga mycket mer tid på. Sen kommer det här bli mindre och mindre tid med tiden då. Du behöver ett startkapital och det kan krävas ganska mycket pengar. Det beror lite på vad det är för produkt du hittar. Men 10-30 000 ungefär. Du behöver också rätt attityd och inställning till det här. Du måste liksom ha det här tålamodet och veta liksom att det du lägger ner kommer du få tillbaka. Inte liksom att bli besviken varje gång det kanske går ett snedsteg. Du måste liksom kunna kämpa och ha en rätt attityd och inställning till det här. Alla kommer inte lyckas första gången, men det är inte det som vi ska göra i det här heller. Vi ska lyckas. Det är bara det som är det viktiga. Alla de här stegen kommer jag gå igenom i serien. Jag kommer gå igenom alla de här stegen som jag har nämnt i kortare videos i den här serien. Så om ni är intresserade så se till att kolla in det. Det finns redan massa content på vår YouTube-kanal. Dock i mycket längre videos. Varför ska du välja just Amazon FBA och inget annat av de här alla systemen som finns där ute att välja på? Jo, så här är det. Du bor i Sverige, så det skulle vara smart kanske utav dig att välja Teknikmagasinet eller CDON eller Fyndig att sälja på. Men grejen är här, det du missar genom att sälja via dem istället för att sälja via Amazon, det är att Amazon har det här FBA-systemet, Fulfillment by Amazon, att de gör allt egentligen grovjobb åt dig. De håller lager, de har hand om returer, de skickar ut dina produkter och så vidare och så vidare. Det gör inte CDON, Teknikmagasinet, Fyndig, du vet alla de här som finns. Där får du sköta dig själv. Du får använda deras stora sida där redan finns mycket organisk trafik. Du får lägga upp produkter där, men sen om någon beställer så får du själv skicka ut det. Och ja, hålla det stora lagret och så vidare. Så därför ska du välja, därför är Amazon liksom bättre på det sättet. Och det här tror jag också är varför Amazon kanske kommer konkurrera ut de här
ja, men Fyndiq och så vidare, om de inte skaffar det här systemen när Amazon kommer till Sverige i det här då. Varför skulle du typ inte välja att sälja via Shopify, alltså använda det här dropshipping-systemet då? Jo, det har med så här då. Dropshipping, då slipper du det här att köpa bulk, vilket du måste göra med Amazon FBA eller att sälja på Fyndiq, CDON och så vidare. Så det är bra att du slipper det. Det du dock gör, det är att du skapar en egen sida. Och då missar du ut på det här att Fyndiq och Amazon och CDON, de erbjuder organisk trafik redan där. För det är redan många som besöker de sidorna, ja, men varje dag. Och det kanske inte är någon som besöker just, ja, men din hemsida varje dag. Det gäller att ha liksom, de är mycket mer etablerade i den här att få in trafik och så vidare. Så det blir mycket svårare att få sådana här organiskt. Det gäller att lägga väldigt, väldigt mycket pengar på marknadsföring. Därav är Amazon bättre på den biten också, skulle jag vilja säga. För det får ju det här organiska tillväxten. Alltså när du väl har legat uppe, ganska högt uppe i en Amazons listing. Du ligger liksom på första sidan med din produkt. Så kommer folk börja trycka där utan att du egentligen behöver marknadsföra så mycket. Och därav kan du nästan sluta, eller i alla fall trappa ner väldigt mycket på marknadsföringen. För att fortsätta hålla dig på en hög första plats, eller i alla fall på första sidan. Så det där är kort och gott varför du ska välja Amazon FBA istället för alla andra system. Sen, absolut, det är inte fel att köra alla system. Amazon, jämtemot alla de här andra, är ju också störst. Vilket gör det en stor fördel just med Amazon. Man skulle kunna se det som en nackdel också, för att eftersom den är störst så har ju den också högst konkurrens. Men också störst marknad. Så det gäller bara att du gör bättre, att du kan konkurrera ut bättre, så kommer du Amazon inte vara några som helst problem för dig. Så det var första avsnittet i serien. Nästa avsnitt kommer handla om att starta företag. Så hoppas vi ses i nästa video. Ciao!